Depend Cosmetic AB var en av pionjärerna inom kosmetikbranschen i Sverige. 1989 köpte nuvarande vd Mårten Johansson företaget och driver det tillsammans med Dag Jensen och sin bror Anders Johansson, som också är ansvarig för den kemiska utvecklingen och sammansättningen av produkterna. Depend Cosmetic AB har gjort en fantastisk resa. Från att ha varit en anonym lokalproducent i Sverige har företaget utvecklats till en världsaktör och marknadsledare inom nagelvårdsprodukter och specialprodukter för färgning av fransar och bryn. Idag har Depend Cosmetic AB huvudkontor och en modern fabrik i Halmstad där företagets produkter utvecklas och produceras. Många produktidéer startar i labbet där tester och ibland oändliga försök, analyser och prover görs innan den slutgiltiga produkten med toppkvalitet har uppnåtts. På kontoret finns också en in-house-reklamavdelning. Och i denna kreativa miljö utvecklas och formas den rätta yttre Depend-looken på produkterna, noga framtagna för att passa och attrahera slutkonsumenten. Företaget besitter en kunskapsbank på över 60 år inom produktion och utveckling av kosmetikprodukter. Många medarbetare har varit med i över 25 år i utveckling av de produkter som finns med eller har förädlats i nuvarande sortiment. Resultatet har heller inte låtit vänta på sig. Efter att ha blivit marknadsledande på hemmaplan i Sverige och de övriga nordiska länderna var företaget redo för en exportsatsning och idag kan du finna Depends produkter i 52 olika länder runt om i världen. Det tillkommer 2-4 länder varje år, så denna internationella lansering har varit en succé. Det har varit en fantastisk resa så här långt, men vi är bara mitt i den. Utvecklingen går vidare med många spännande projekt kring våra produkter som leder till nylanseringar där kvalitet, funktion, miljö, säkerhet alltid är i fokus. Vi ses!